Hello everybody. Det är så att vi kom hem med den här lilla krummeluren igår. Hon heter Bonita. Bonita. Och idag så är hon precis 3 månader gammal. Hon är född 4 oktober. Mm. Världens finaste. Världens finaste kisse. Ni ska få se när vi tog hem henne igår. Vi spelade in lite korta klipp och när vi kom hem och lekte med henne. Men hon är jätteduktig. Hon sköter sig. Ja. Inte hänt några olyckor. Hon skriker ingenting. Eller ja, bara lite grann för uppmärksamhet. Men... prata lite. Ja. Alldeles underbar. Mm. Nej, men kan man fråga dig vad du är på väg och ska göra? Hämta en kisse. Ska du? Ja. Mysigt. Du inte ha någon tekniker. Nej. Så då, kom. Kom då. Yeah.